herrer. Vi har som tävlingsledare Annika Nilsson. Som starter Ulf Högqvist. Bandomare Maria Hagsten Skarda och Malin Månsson. Och så har vi en tidtagningsledare som heter Stefan Hagsten. Och vändningskontrollantledaren Anders Pellfolk. Ska genomföra 16 grenar nu på förmiddagen. Prisutdelningar efter gren 8. Den första prisutdelningen, då delar vi ut pris för grenarna 1 till och med 7. Nästa prisutdelning efter gren 14, och då delar vi ut pris för grenarna 8 till 14. Alltså de individuella grenarna gör vi klart. Sen kör vi två stycken lagkapper, 4x100 medley för herrar och damer. Prisutdelningarna för dem tar vi innan passstart i eftermiddag. Vi börjar närma oss start. Vi kan se att vi har allt folk på plats. Under tiden de tar sig på plats så kan jag tala om att den första grenen är 100 prisim för herrar. Fem stycken hit. I det första har vi på bana 0 Olle Almen i Linköping. Bana 1 Hugo Kujumäki, Säffle. Bana 2 Loke Egnell i Göteborg. Bana 3 Aldin Manso, Norrköping. Bana 4 Olle Pettersson, Katrineholm. Bana 5 Robin Flyman, Mölndal. På bana 6 David Eriksson, Hallsberg, Kumla. På bana 7 Fredrik Karlsson, Eskilstuna. På bana 8 Tom Dickhöjsen, Västerås. Och på den nionde banan från Strängnäs, Arthur Romin. Bara få ett klartecken från tävlingsledningen att det är redo nere på bassängkanten. Sekretariatet, Västerås tidtagning ser helt redo ut. Där fick vi klartecknet och det är klart för start. Nikola Petrovic från Köping, bana 1 Lope Mellor Fasten, Göteborg, bana 2 Marcus Staden, Linköping, bana 3 Paisana Jafirosa, bana 4 Siv Lundgren, Järfälla, bana 5 Marcus Nyqvist, Järfälla, bana 6 Kian Hassani, Västerås, bana 7 Elias Sjölander, Karlstad, bana 8 William Barke, Hed, Linköping, bana 9 Simon Båstad, Ösa. Här är det första heatet. Så har vi 28-51 Olle Almen, Aldin Manso som är snabbast vid den första 50-an. Olle Almen allt jämnt i ledning. Blir det Olle som har namn i sid på 1.01.90 som tar hem det här första heatet på årets Valköpingsdopp. Jajamensan, 58-78 för Olle Almen. För Fredrik Karlsson och Aldin Manso, tvåa och trea i heatet. Killarna, det dröjer en liten stund innan deras start. Det dröjer en liten stund innan starten andra heatet. Ja, men det måste sitta om för att sitta igen.
Två små killar, kan ni börja göra er beredda?